Tjena nature lovers. Hoppas ni har en underbar dag. Jag har en underbar dag ur din Sadhguru guided meditation idag. Shakti something. Jag kan länka den i beskrivningen om du testar den. Jag länkade den i Snapchat story också. Den är fan riktigt nice för att sätta mål och sånt. Men så tänkte jag idag att jag tänkte bara röka en gås och en liten meditationssession mer. För allt är meditation om man verkligen, om man är i nuet. Om man verkligen är helt engagerad i det man gör och älskar det man gör, så kan man verkligen göra disken och meditera. Det handlar bara om olika slags meditationer. Och det optimala målet med att meditera, enligt mig, olika, olika åsikter runt hela världen, men man kan beskriva det på olika sätt. Men jag tror det stora hela bilden är att ha en egodöd. Ett sätt där du verkligen, ditt ego dör, och det som du blir programmerad till att tänka, de kulturella programmeringarna och från samhället, traditioner och allt sånt, verkligen bara försvinner. Och du ser att det du gillar och ogillar är inget mer än bara ditt ego som ogillar något och något du gillar. Jag vet inte, det var lite halvdant förklarat, men när du får en ego död så inser du att allting är baserat på exakt samma sak och gjort på samma sak, och att du ogillar det här eller hatar det här är bara en del du ogillar av dig själv, eller en del du inte, eller en del du hatar av dig själv. För allt är samma sak när du får ditt ego död. Och såklart så har vi våra egon som de kommer såklart tillbaka direkt efter att du har haft en ego död, eller vad man ska säga, men du får ett nytt perspektiv och ditt ego är inte i kontroll över dig längre. Det är olika personlighetsdrag du har, eller vad man ska säga, som du programmerar om på olika sätt som passar dig bättre för den, det slags livet du vill leva. Det är så sjukt svårt att beskriva vad som händer när du får en egodöd, men det lättaste sättet att säga det är att du dör. Den här versionen av dig själv som sitter här och lyssnar på mig nu dör, och så kommer du få känna dig att bygga upp dig själv igen på ett nytt sätt. Det låter skitflummigt, men utan sitt ego så får man såna insikter om vem man är, vad vi är, vart vi kommer från, vad vi är byggda av, energin vi som har skapat oss, vårt högre medvetande som är det högre än vårt ego som vi alla kan tappa in i om man bara mediterar. Och det, meditera kan verkligen betyda vad som helst. Det kan vara yogaövningar, det kan vara tai chi, det kan vara att ta en stor dos av psykedeliska eller en liten dos och meditera. Det kan vara att göra disken och bara vara helt i nuet, vara helt engagerad i nuet. Eller det kan vara som den här guided meditation jag gjorde med Sadhguru idag, när han guidar en genom meditation, ber en sätta upp mål och sen sätta upp ett mål och sen sitta och andas hur det är och känna, så bestämma ett specifikt mål och sen bestämma det och sen känna att du känner att du redan har upplevt det, eller att du har nått ditt mål helt enkelt. Men det finns massa olika slags meditationer, men allt går ut på i stora hela bilden på att få död på sitt ego, byta ut vanor som inte hjälper mot ens hälsa eller hjälper mot ett lyckligt liv. Det hjälper, byter ut de vanorna mot hjälper en som bygger upp mot sin dröm, eller leva i nuet, eller äta nyttigt, eller inte bli arg, inte känna sig nedtryckt. För att det är alltid lätt att skylla på andra människor och sina problem. Men i stora hela bilden så är det vad folk än säger till dig. Så det som spelar roll är hur du reagerar. Alltså tekniskt sett så spelar det ingen roll vad någon säger. Det är klart du säger olika saker och reagerar på olika sätt. Men det är alltid ditt val att ta åt dig. Så om du är ett offer, då är det bara ditt fel. Det är inte för att någon mobbar dig. Vi alla har blivit mobbade någon gång när vi växte upp. Någon har varit elak, någon har retat en, någon har gjort något. Att vara ett offer är ett val. Och det är bara ett sätt att tänka. Och det är folk som lever i sina sinnen och lever i förflutna. Och lever genom det förflutna är aldrig vägen till lycka. Det är klart man ska lära sig från sitt förflutna. Lära sig de läxorna som sitt förflutna har och lära dig. Så att man inte loopar på samma misstag. Så att man inte gör om samma sak om och om igen. Som bara verkligen lär sig från de misstag man har gjort från sitt förflutna. Det är bra, inte, alltså det är viktigt att inte förtrycka sitt förflutna. Och verkligen gå igenom det. Lära sig det som behövs läras. Så att du inte gör samma misstag igen. Men när du väl har gjort det, så
reflektera på det förflutna är bara en sak man kan göra. Man ska verkligen inte försöka leva genom det förflutna eller känna känslor från det förflutna. För det förflutna är det förflutna och leva i nuet är det som är magiskt. Om du följer nuet och följer ditt hjärta och lever dina drömmar, då tar verkligen livet dig. Det är inte ens att livet tar dig dit. Livet skapas framför dig av dina tankar och din känsla. Så attrahera saker från din vibration så att saker händer som inte skulle hänt om du inte hade tagit de valen. Det är bokstavligen som att du är Gud i din egen värld. Och det målet du sätter upp och du verkligen strävar mot det målet 100% och du ger inte upp och du älskar det du gör. Då kommer saker börja flyttas i världen så att du verkligen kommer till det målet lättare till slut. Och ibland är det kanske målet någon annat exakt än det man tror, som man måste ändra sin väg lite då och då. Och så här, alla av banan inser att jag gjorde man då så fel, jag kanske ska göra så. Och så ser man att en annan del av målet kanske är stora målet. Men i stora hela bilden, om man bara börjar följa nuet och kärlek. Så för det första så behöver man inte oroa sig om corona. Men... och för det andra... jag vet inte varför det andra var. Jag sitter bara och babblar och röker en gås. Jag tänkte bara, svensk video i Ibiza, det är nice. Prata lite om medvetande meditation. Jag gjorde den där Sadhguru-meditationen idag, så nu har jag bestämt mig att jag ska göra en video varje dag. Det behöver inte ens vara något viktigt, det kan vara en sån här video. Jag sitter bara och babblar, pratar om livet. Jag kan prata om vad jag försöker, nu lite så här kortsiktigt. Jag försöker träna, göra typ så här 20 armhävningar om dagen, 10-20 sit-ups om dagen. Mer om vissa dagar. Och gå till parken, så här calisthenics-parken här och träna lite. Och så försöker jag såklart stretcha lite varje dag. Jag är inte så duktig på yogan som bruden är. Andra halvan, men det är mitt långa mål. Om 3 år ska jag fan vara yogamästare. Men jag ville bara göra en video och prata om att det är viktigt att inte vara fast i det förflutna och verkligen lita på sig själv fullt. Ha full kärlek på att du kommer göra det du ska göra i nuet. För att när du grubblar på saker, när du oroar dig, när du stressar och sånt, det är för att ditt sinne försöker förklara saker du ska göra i framtiden eller i förflutna som du har gjort förut, så att du är rädd för att göra samma misstag. Det är rädsla och stress och sånt bara. Om du bara litar på dig själv och verkligen älskar dig själv helt och verkligen känner dig själv att du kommer göra exakt det du ska göra i nuet, då kommer du bara använda ditt sinne för att liksom skapa saker, för att komma och nå saker. Inte försöka trycka dig själv ner, nej jag är inte bra enough, du är osäker. Ditt självförtroende är asviktigt. Man måste verkligen tro på sig själv för att bli något i livet. Om man har på sig en offerkofta, då kommer du vara ett offer hela ditt liv. Det är ingen som kommer hjälpa dig att sluta bli ett offer. Visst, du kanske hittar någon video om du inser något eller vad som helst. Du kanske hittar meditation eller något. Så tekniskt sett är det något som hjälper. Men den enda riktiga personen som tar tag i de här sakerna när man lär sig de här grejerna är en själv. Folk är så fokuserade på vad världen gör och vad som är trendigt och vad som är mainstream och rädda för vad de ska säga för att det ska vara politiskt korrekt och så. Jag kan säga vad du vill, när du vill, så lägger du gör med kärlek. Ord kan laddas upp med olika vibrationer också, olika slags saker. Du kan säga vilket förtryckande ord som helst, alltså, ta ordet nigga. Jag tänker säga det för jag älskar alla lika mycket. Det är one love, alltså det spelar ingen roll. Men om du tänker på ordet nigga förr i tiden, när de var slavar och sånt, då var det ett förtryckande ord. Lyssnar du på nigga i dagens musik, då är det så här, I'm the motherfucking nigga. Och så är det ett självförtroende boost ord. Det är liksom, samma ord kan ha två helt olika betydelser. Och jag ville bara använda det ordet. Jag vet att det får man inte säga, så ska man inte göra det. Du är vit så du får inte säga så. Men jag älskar alla som en skapelse, som mänskligheten. Så jag ser ingen färg eller sånt när jag ser människor. Jag ser bara deras handlingar och deras kärlek eller inte kärlek. Men det har varit många människor i den här videon.
uttryck dig själv som du själv är. Var dig själv. Men också kom fram till, försök lista ut vad är programmering. Vad hjälper dig i livet? Det tankesätt du har. Har du tankesätt där du trycker ner dig själv? Där du inte tror att du är tillräckligt bra? Eller att du inte, att du oroar dig att du inte kommer vara där eller hinna göra det? Eller, alltså, vad du än oroar dig om, vad du nu har för osäkerheter eller något sånt, så inse att det där är bara programmering som vi har fått av samhället genom kultur och genom bara problem i samhället som de säger att man behöver bli någonting. Och, alltså, man rat racet helt enkelt. Vi är redan allt vi någonsin vill bli, och det handlar bara om att inse det och lita på sig själv. För att om du verkligen litar, alla de här sätten när du tvekar på dig själv och sånt, gör bara så att det tar längre tid för dig att uppnå dina mål. Om du lyckas lista ut ditt shadow work, din programmering, gillar jag att kalla det, så är det lätt att lista ut vad som inte hjälper dig och vad som hjälper dig. Och du listar ut vad som är sant och vad som är falsk programmering i din hjärna, i ditt sinne, så lovar jag att livet blir mycket enklare. Jag använder mitt sinne för att skapa, för att tänka, det här ska jag göra nu, jag ska laga lite mat, jag ska göra det, eller jag vill göra det här om några mål, jag sätter de här målen, jag drömmer om det här. Varför lever i förflutna, eller varför oroa sig om framtiden istället för att bara skapa sin framtid i varje stund? För det är det vi skapar över vårt eget liv, vår egen film, vår egen dröm, vad man än vill kalla det. Bemästra ditt sinne. Börja jobba på dig själv. Meditera. Hitta ditt inre själv. Få en egodöd. Lev livet. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag sitter bara och babblar. Det är bara en gåsbabbel. Det blir bara en gåsbabbel-video. Men hoppas det blev lite visdom i det i alla fall. Om inte, hoppas ni bara njöt av att kolla på en bängbula sitta och babbla med en gås. Jag älskar er alla. Massa kärlek. Ni är bäst, vi är bäst. Vi alla är en skapelse. Kolla på den fina himlen. Peace out.